Och vi har linat upp med 93. Har vi inte, vi har släppt iväg Malin Palmqvist och Rasmus Eriksson med startnummer 93 i VV Golf för Fagersta MK. Och vi har linat upp med 94 Peter Rydholm och Ulrika Orholm i en Audi 80 för Eskilstuna Motorklubb. Lägg in det på 120 Rickard Frisk, 153 8, 120 153 8.